God morgon. God morgon. God morgon. Hej. God dag. Hej. God dag. God kväll. God kväll. God natt. God natt. Hej då. Adjö. Hej då. Adjö. Snälla. Snälla. Tack. Tack så mycket. Tack. Tack så mycket. Ingen orsak. Ingen orsak. Varsågod. Varsågod. Ja. Nej. Ja. Nej. Herr. Fru. Fröken. Herr. Fru. Fröken. Hur är det? Hur har du det? Hur är det? Hur har du det? Hur mår du? Hur mår du? Bra. Bra. Inte så bra. Inte så bra. Vad heter du? Vad heter du? Jag heter. Jag heter. Mitt namn är. Mitt namn är. Trevligt att träffas. Trevligt att träffas. Välkommen. Välkommen. Varifrån kommer du? Varifrån kommer du? Jag kommer från. Jag kommer från. Var bor du? Var bor du? Jag bor i. Jag bor i. Hur gammal är du? Hur gammal är du? Jag är år gammal. Jag är år gammal. Talar du svenska? Talar du svenska? Jag talar engelska. Jag talar engelska. Jag talar inte engelska. Jag talar inte engelska. Danska, norska, franska, italienska, spanska, tyska, holländska, ryska, japanska. Ja, lite grann. Ja, lite grann. Nej, inte alls. Nej, inte alls. Jag förstår. Jag förstår. Jag förstår inte. Jag förstår inte. Jag vet. Jag vet. Jag vet inte. Jag vet inte. Ursäkta. Förlåt. Ursäkta. Förlåt. Ha det så bra. Ha det så bra. Vi ses senare. Vi ses snart. Vi ses senare. Vi ses snart. Hej. Hej då. Hej. Hej då.
Jag älskar dig. Jag älskar dig. Jag saknar dig. Jag saknar dig.